Då så, by popular demand kan man säga. Vi frågar ju alltid er när ni har varit på våra konferenser vilka talare ni skulle vilja se. Och ett namn som dyker upp väldigt ofta, överraskande ofta, trots att det var länge sedan som Fredrik var med oss, så dyker Fredrik Wackås namn upp som någon som, kan inte han komma och prata igen. Och därför är det väldigt kul, Fredrik, att du är med oss idag. Och jobbar ju, förr pratade du webb 2.0, sist du var hos oss. Nu har du gjort dig en egen karriär och ett starkt varumärke som en av de bästa i Sverige på intranätområdet, eller hur? Det är väldigt kul att höra dig. Stort tack för att du kom hit. Tack, tack. Jaha, herregud. Efter den uppvärmningen så kommer jag dragandes med intranät. Kanske inte så många av er som kopplar intranät till Lillbabs, Regina Lund, Rosenrot, vad var du sa, Hallonlakris. Känns kanske lite mer som spikmatta och gonorré. Men utan tvekan så tror jag nog att vi ska kunna koppla det till en del av de där positiva saker som Göran pratade om, och för den delen även en del av den andra utveckling som jag tycker är relevant i sammanhanget. Vilken av de här tycker ni jag ska använda? Den gick inget vidare. Det gjorde den. Jag heter Fredrik och en av mina passioner är Excel-ark. En annan är inte Drunkalyzer, jag har provat den appen också. Den är roligare ju mindre man behöver den, om ni förstår vad jag menar. En favoritapp för mig är Text-TV. Fantastiskt att använda på iPhone. Jag vet inte om det på något sätt har med saken att göra, men det kan väl möjligen ligga lite grann i det där med bilden kring intranätet. Jag tänker inte presentera mig särskilt mycket. Jag kan bara nämna den där Twitter-handeln, där jag lägger ut en del tips om intranät och så där kan ni följa om ni skulle vara intresserade av mer. Som Magnus sa så har jag kommit att jobba mycket med intranät, och man kan väl säga att intranät kan vara med väldigt massa olika saker. Man kan ju för det första konstatera att det inte ens nödvändigtvis ska heta intranät. Det finns många som kallar det den digitala arbetsplatsen, det tycker jag är helt okej. Men vilket man än kallar det, så finns det så väldigt många olika varianter på det. Och min erfarenhet och den som liksom går in i det jag kommer att ta upp här och försöka poängtera är ju kanske inte de där intranäten som man kan bygga för en organisation med 200-300 anställda där alla sitter vid datorer och så. De där intranäten är ju, alltså, de är ju rätt enkla i positiv mening, det vill säga att man snabbt kan få saker att hända. Min erfarenhet är snarare de stora komplexa organisationerna. 5, 10, 15 000 anställda och fler, där vi har komplicerande faktorer som att man finns i flera länder eller har starka dotterbolag, den typen av grejer. Där någonstans rör jag mig, och en del av det, i vart fall det här med den komplexa organisationen, stämmer rätt väl med min första erfarenhet av intranät. För det hade jag faktiskt någon gång 97-98 eller så. Tvärs över kanalen här bakom skynkena började jag jobba på Malmö högskola som webbredaktör. Kom från journalistiken, tyckte att webben var fantastisk, att någon hade uppfunnit en webb som jag kunde publicera pressmeddelanden på. I det där fick jag då också ansvar för ett intranät, fattade ingenting kan jag väl säga. Och i 2-3 månader så gick jag titta på den där knappen, intra någonting. Sist gick jag in till min chef Claes och så sa jag, du Claes, har du sett? Det är någonting på hemsidan, intra någonting. Vet du vad det är? Frågade informationsdirektören då. Nej, sa han, faktiskt ingen aning. Nej, sa jag, vet fan, vad ska vi göra åt det då? Ja, inte mitt problem, sa han, det är du som är webbansvarig. Ja, men då tar jag bort det då. Ja, sa han, gör du det? Så jag gick tillbaka till skrivbordet, och på den tiden, för de av er som kommer ihåg det, så använde man FTP, och jag kunde liksom peka på en mapp i FTP-programmet, och så tog jag bort intranätet helt enkelt. Jag tror inte det var bra. Det tog 3 veckor innan någon ringde och frågade vad det var. Så det i sig självt antyder ju att det var en välgärning jag gjorde, men det tog mig några år att upptäcka vad intranätet verkligen kan vara. Och idag tror jag att intranätet verkligen kan
kan rocka organisationen. Jag tror att vi med ett bra arbetssätt kring den digitala arbetsplatsen verkligen kan göra skillnad. Jag tror att i väldigt många fall, även om det inte är någon tävling, så tror jag att intranätet och en investering där kan faktiskt betyda mer än om vi gör motsvarande investering på vår externa kommunikation. Jag har kunder som vars egna kunder inleder med att köpa prylar för en halv miljard. Det är liksom inte Google AdWords-grejen, utan när man väl får en förfrågan så är den förfrågan förberedd sen kanske ett halvt decennium tillbaka, och affären handlar om att ta hand om den där förfrågan på rätt sätt. Och där börjar vi prata ett bra intranät. Och bra intranät finns det oerhört gott om där ute. Jättemycket spännande som händer. Rätt lätt att hitta exempel, tycker jag, på det där. Och jag tänkte bara ta några stycken på rätt alldagliga sådär, inga konstigheter, framförallt väldigt sällan några tekniska konstigheter, men exempel på bra grejer som görs där ute. Det här som är Svenska Spels tjänst för intressematchning på sitt intranät är världsklass. Byggt i all enkelhet, rätt sådär, lite utbyggd standardfunktionalitet i SharePoint, inga konstigheter, men ett fantastiskt sätt att knyta ihop människor med autotaggning, och när man söker efter något så blir man i realtid föreslagen vilka kollegor man faktiskt skulle kunna få hjälp av, vilket innebär att man bör hitta det där smörjmedlet vi ofta letar efter. Vi kan kika på saker som att hitta rätt informationskontext. SJs, i det här fallet då, app för ombordpersonalen, där de verkligen jobbar stenhårt på det vi alltid klagar på dem på kring, nämligen att man inte får information när någonting händer. Vi kan kika på så stor, eller big är kanske inte alltid datan på vår intranät, men vi kan se många roliga, bra, värdefulla, kan jag tänka mig, exempel på visualisering av viktig data. Hur vi kan med en snabb anblick få en rätt intuitiv förståelse för vad händer, vad pågår. Hur många rapporter i det här Vinnova-exemplet har vi granskat eller inte granskat. Vi kan konstatera att vi befinner oss i en kommun som har ett av de i vart fall mest snabbfotade intranäten i Sverige, skulle jag gissa just nu, även om jag självklart inte känner till alla. Malmö stad jobbar oerhört effektivt och snabbt med sitt intranät där de kör best of breeds, där man använder rätt verktyg, eller det bästa i hoppas man verktyget för det ska göra. Där WordPress får sköta nyhetsförmedlingen, där ett specifikt forum, en specifik forumtjänst för att lösa diskussionerna, där man har självutvecklat den här då egna sidan, där man inte kliade sig i skallen så mycket, för att anknyta till vad Göran pratade om, och helt enkelt bara smackade ihop någon liten enkel responsiv design för att åtminstone snabbt och så bra som möjligt få ut ett mobilt intranät till personalen. Allt detta händer, allt detta, och jag hade naturligtvis kunnat fylla långt mer än dessa minuterna med positiva exempel. Men samtidigt så ska man kanske inte helt släppa det där med spikmattan och den här lite mer negativa synen som jag tror att vi som jobbar med intranät på något sätt måste hantera. Därför att den finns där ute och den är väldigt lätt att upptäcka. Såna här kommentarer är för de av oss som är nördiga och följer intranät på exempelvis Twitter då väldigt lätta att hitta. När man tycker att en sajt är ful, så det värsta man kan komma på är inte bara ett intranät utan dessutom ett gammalt intranät. Då talar vi fult. Jag såg en platsannons från någon sån här cool designbyrå i Stockholm där ett av löftena var: en sak stod det, kan vi lova, om du börjar jobba här kommer du aldrig att behöva designa ett kommunalt intranät.
Syn, säger jag. Alltså, vad syn att de bara vill ha designer som bara kan jobba med enkla saker. Men det säger ju en del om det här. Och jag är inte själv intranät, ångest, struktur och ibland rätt så rakt på sak påståenden kring intranätet. Och det här kan man ju följa. Den vetenskapliga exaktheten är det vill jag låta vara osagd. Men det finns ju den här Amplicate-tjänsten man kan använda som liksom kollar Twitter, Facebook, olika fenomen och hur folk förhåller sig till de fenomenen. Och man kan säga att när vi pratar om vår intranät så pratar vi i 78% av fallen om det ur ett negativt perspektiv. Det är på något sätt den verklighet vi har att förhålla oss till. Det kan kännas jobbigt, kan kännas tråkigt och är självklart inte relevant i alla tänkbara fall. För det finns ju också de som satsar. Och en del av satsningen sker ju idag, inte minst på sociala intranät. Kommer tillbaka till det om en liten stund kring de här olika satsningarna. Det här är en sån här infografik från CMS Wire. På tal om vetenskaplig exakthet, statistisk precision kan jag ibland bli lite skeptisk till den här typen av infografik. Men vad denna konstaterar är i varje fall att i det underlag de hade så hade 61% av företagen, organisationerna tillgång till någon form av socialt verktyg som de uttrycker det. Om ni möjligen noterade syns det inte jättebra så står det att 75% har intranätbloggar. Men det beror rimligen på att de inte helt utbetraktar dem som sociala. Men strunt samma, 61% har tillgång till det här och de siffrorna kommer från Toby Ward, en trovärdig person i intranätsammanhang. Den här siffran kommer däremot från Forrester som visar att bland de som har tillgång till sociala verktyg på sitt intranät så är det 28% som använder dem någon gång i månaden. Och jag tror att vi kan vara rimligt överens om att har vi sociala verktyg och vill ha en social interaktion eller vad vi nu än vill kalla det så är en gång i månaden rätt lite. Och sannolikt inte något som föder den där fördelen vi är ute efter. Så vi har ju någon slags frågeställning här. Vi har någon frågeställning kring vad är det vi inte lyckas pricka. Vi satsar, vi vill bra saker. Vi är kanske till och med snabbfotade och passionerade inför det vi gör. Och ändå så gnäller de över intranätet och de använder inte skiten vi ger dem. Och där är någon slags diskrepans, någon slags disconnect i botten på det där. Och det är ju naturligtvis den, skulle jag säga, rätt logiska förklaringen att vi inte har fixat grunderna. Jag jobbar rätt mycket med tester, det här kommer från en offentlig organisation. En offentlig organisation där vi då testade ett ytterst basalt scenario, nämligen beställ, och så fick de då ett exempel på en viss typ av kontorsmaterial. Alltså det där ska ju bara funka. Och det var inga större konstigheter, det fanns där och visste man vad det var så kunde man väl möjligen hitta det. Men faktum var att av de som genomförde testen så var det faktiskt bara knappt var femte som lyckades beställa det där kuvertet de var ute efter eller de där blocken de skulle ha tag på. Det gick inte och det misslyckades och de skulle ha någon inloggning och det var något affärsenhetsnummer och det sprack så att säga. Här kan man konstatera att där har väldigt många av oss problem. Det här kommer från en annan test där igen en offentlig organisation som hade ett mycket levande säkerhetsarbete. Frågan var under vilka omständigheter man ska starta säkerhetsorganisationen. När är det en incident? 3 av 10 lyckades förstå. När är det en incident? Och det var lite värre än så här, för det visade sig till och med att av de som inte klarade det så ungefär en tredjedel trodde att de hade klarat det. Men de hade faktiskt hittat felaktiga grunder för när något ska klassas som en incident. Det här kan man ju då säga otur för dem.
Men det här är någonting som jag i varje fall ser ganska ofta. Det ser bra ut, första sidan är snygg, ett jävla härligt nyhetsflöde. Men så ska man be folk börja göra de här grejerna som de faktiskt behöver göra på intranätet. Och så ser vi den här typen av kollapser, handlar det om. En av anledningarna till exempel, bara för att exemplifiera att det inte nödvändigtvis behöver vara så konstigt. En av anledningarna till att den förra testen misslyckades, den med kontorsmaterialet, berodde på att folk bland annat skulle leta efter en pennvässare. Och då gick inte det, för det fanns överhuvudtaget inte nämnt, utan det ord som användes var, och jag har aldrig hört det förr, är det någon av er som har hört det så skulle jag bli förvånad. Men man var tvungen att veta att pennvässaren hette pennformerare. Och om man hade visst att det man egentligen letade efter var en pennformerare, då hade man förmodligen lyckats beställa den på ungefär 10 sekunder. När jag gör attitydmätningar så kan jag konstatera att det varierar väldigt grovt. Jag kan konstatera att flera här inne säkert kan jobba med intranät som faktiskt är helt okej. Jag ser en nöjdhet på de 20 senaste intranäten som jag har mätt attityden på. Så ser jag en nöjdhet som sträcker sig mellan 24% och 67%. Där 100 då naturligtvis är max. Det vill säga en ganska rejäl variation. Det som tynger nöjdheten, medarbetarnas bild av intranäten, är i princip alltid samma fyra dimensioner. De två första, inga konstigheter, de känner ni igen. Dåliga sökresultat och förvirrande menyer och länkar. Det är de två absolut största områdena, källorna till irritation. Det tredje är lite annorlunda, även om det hänger ihop, nämligen att det tar för lång tid att göra saker. Upplevs oerhört starkt av människor om man tycker att intranätet ödslar ens tid. Det fjärde största problemet är alltså ofullständig information. Vilket kan vara lite förvånande med tanke på hur mycket information det oftast är på den där typen av intranät jag talade om. Vi har fullständig nyhetsfetma ofta, det bara öser ut. Utgrejer det, och ändå så klagar folk över ofullständig information. Men då handlar det ju naturligtvis om att vi inte lyckas göra det vi kom dit för att göra. Och det är väl också där i den för mig väldigt enkla strategin, apropå att man inte ska prata allt för mycket strategi och sikta allt för långt framåt. Jag tycker att en intranätstrategi förmodligen inte behöver vara särskilt mer komplicerad än att vi slår fast att intranätet ska hjälpa oss att bli bättre på att göra det vi gör. Det vill säga att om jag är säljare ska intranätet hjälpa mig att sälja och så vidare. Titta på de där behoven. Och behoven kan man konstatera är å ena sidan väldigt generella. Jag och mina kollegor har jobbat med långt över 50 intranät med behovsanalyser, och det är väldigt tydligt att det är rätt gemensamma lärdomar. Det finns ett antal grejer som intranäten bara ska leverera. Här är det ju naturligtvis på en väldigt aggregerad nivå. Men nyheter är viktigt. De står för 13-14% av behoven. Dock inte de 50-70% av första sidan som nyheterna brukar ha. Det kanske vi inte riktigt kan motivera med behovet. Vi vet att, och det var ju därför Svenska Spel la ner mycket utvecklingskraft på sin intressematchningstjänst. Vi vet att detta att hitta och ha kontakt med kollegorna är viktigt. Vi vet att vi vill jobba på rätt sätt, vilket support och stöd och riktlinjer och policies handlar om. Vi vet att intranätet självklart måste leverera kring den där rätt tråkiga dagliga administrationen, min tid och semester och ledighet och utbildning, den typen av grejer. Det där är saker som inte alltid känns roliga för de som är ansvariga för intranäten. Det är saker som inte kanske är de man känner passionerat för. Jag tror ju att vi ska känna passionerat för någonting annat där de här synkar in väldigt väl, vilket jag ska återkomma till alldeles strax. Men jag vill först konstatera att ni ser att det är den viktigaste, i kraft av att vara den längsta stapeln som jag inte har sagt vad det är än. Och det är just detta att intranätet ska bli
ska hjälpa oss att bli bättre på att göra det vi gör. Nämligen att det absolut största behovet på de flesta intranät är just kärnverksamheten. Det är det där som många intranätansvariga har upptäckt längs vägen att de kanske inte riktigt ens får lov att pilla i. Nej, det där ska du inte röra, det där har vi i det systemet, eller det ligger i den där filkatalogen, eller nej, det har du inte du med att göra, det ligger i G-kolon, så pilla inte. Det där som ofta är det som faktiskt är det som driver affären, där kundtjänsten kan bli en bättre kundtjänst, apropå att kundtjänsten är den nya marknadsföringen. Det där är det som vi verkligen kan rocka organisationen, där vi verkligen kan lyfta engagemanget. Och det är klart att struntar vi i den där, är det inte särskilt märkligt att folk känner att vad är detta? Det här är bara något som tar tid av mig. Det här är bara tool time och ingen skill time överhuvudtaget. Det här är bara någonting som jag skulle vilja få ner till så lite som möjligt. Medan jag då, och jag förenklar naturligtvis grovt här, men medan jag då tycker mig kunna säga att där intranätet hjälper säljarna att sälja, där intranätet hjälper produktutvecklarna att produktutveckla, där intranätet hjälper vårdpersonalen att vårda, där vårdpersonalen känner att intranätet gör att jag får 2 minuter att sitta på sängkanten och prata med den gamla, där intranätet gör det, där kan vi också få en helt annan känsla för det. Och jag tror att vi där hittar så att säga hemligheten, våra verktyg. Och tar vi det väldigt, väldigt snabbt, så kan man konstatera att intranätet är, delar den egenskapen med vissa webbplatser för övrigt, men intranätet är en självbetjäningsmiljö. Har vi konstaterat det, så kan vi konstatera att intranätets framgång handlar inte om webbdesign, intranätdesign eller interaktionsdesign, utan det handlar om service design. Säger vi att det vi sysslar med är service design, så kommer vi också behöva konstatera att det som är vårt uppdrag är då att möta behoven. Vi vet vilka behoven är, vi kan ta reda på vilka behoven är, en del av dem, väldigt många av dem är rätt uppenbara, men det är behoven vi ska möta. Säger vi det, så kan vi också ganska enkelt ta bort det här egenvärdet vi ofta har knutet till vissa lösningar. Vi ska ha portalen, vi ska ha det personaliserade intranätet, vi ska ha det mobila intranätet, vi ska ha det sociala intranätet, vilket självklart är helt ointressant, alla de där. Allt det där är bara medel, utan vi ska ha självbetjäningsmiljön, självbetjäningsportalen. Jag jobbade med Region Skåne för många år sedan och med deras externa webbplats, och de hade byggt om den, och så jag kom och träffa en av deras webbansvariga och frågade: ja, är ni nöjda? Så är vi jättenöjda med vår webbplats. Okej, varför då? Ja, den är helt tillgänglig, funkar nu, har godkänt den. Ja, okej. Men är den bra då? Så jag. Ja, den är 100% tillgänglig, följer WCAG och grejer. Ja, men är den bra? Ja, men så jag kan fortfarande inte hitta öppettiderna för min vårdcentral nere vid Kronprinsen där jag då bodde. Det kan visserligen inte en blind heller, så det är ju jämlikt på det sättet. Men den är väl inte bra för att den är tillgänglig. Och lite grann det resonemanget tycker jag att det bara återupprepas med nya grejer. Nu ska det vara socialt så blir det bra. Nej, det blir det inte. Det blir bra när vi möter människors behov. Och för mig betyder det att i en diskussion där det då är community managers, det är content curators, det är collaboration facilitators och allt vad vi nu kallar de som ska driva intranätet, så vill jag dra tillbaka det lite grann. Jag menar att intranätets verkliga passionerade kraft, den som får det här att hända, den som är snabbfotad, den som börjar skriva om bacon är intressant, den som gör allt det där, det är kallade serviceredaktören. Den människa som faktiskt har förmågan att se de här behoven, att inse kraven som ställs på en självbetjäningsmiljö, den som drivs av att effektivisera, inte publicera, den som är nöjd när rätt saker händer och därför naturligtvis måste hela tiden arbeta med ständiga förbättringar. Men poängen sammanfattningsvis,
Jag försökte skynda på här lite grann så att ni skulle få en rimlig stund kaffe, trots att jag kom igång lite senare. Men poängen sammanfattningsvis är att folk är ofta med rätta relativt missnöjda med de intranät vi levererar. Det är inte särskilt förvånande. De intranät vi levererar är ofta informationskanaler, vi kallar dem kommunikationskanaler. Vi äger inte riktigt förmågan fullt ut att se dem för vad de är, det vill säga den här självbetjäningsmiljön. Och är det en självbetjäningsmiljö måste vi ställa frågan, hur är det vi mäter det? Vi mäter det inte med sidvisningar, vi mäter det inte med daglig användning, vi mäter det med vad händer? Händer rätt saker? Lyckas de ladda ner den där blanketten? Vi ser att de kommer inte att gå in i en innovation jam om de inte har hittat blankettrackan. Vi ser att det sociala intranätet, det personaliserade intranätet, det mobila intranätet är lysande verktyg för oss att använda. Men allt handlar om att koka ner det, minska tool time, öka skill time och därmed skulle man kunna säga spika fast en bild av det som den där serviceredaktören. Och om jag ska peka på en särskilt viktig detalj i sammanhanget så är det nog, och där vill jag ansluta till vad Göran sa. Även om tempot, energin, exemplen möjligen har skilt sig åt så delar jag hans uppfattning fullständigt när han säger bara gör det. För att anta det här perspektivet som jag då lite snabbt har försökt ge en antydan kring handlar inte om någon långsiktig strategi. Det handlar inte om att få allt att funka. Det handlar inte om att få de 40, 50, 60, 70 system som brukar blomma i en organisation att integrera sin portal. Det handlar om att ta dem en och en, behov för behov, uppgift för uppgift och lösa dem. Och inte mäta dem utifrån huruvida de används, utan mäta dem utifrån huruvida de lyckas. Där tror jag att vi faktiskt kan få lite mer av I love my intranet snarare än att jag hatar det. Där stannar jag. Åh. Härligt. Härligt Fredrik, vi har tagit fram lite, eller vi har tryckt upp fina affischer. Nu får du en från Twitter, en sån här retroaffisch som en byrå i Brasilien har gjort, så jättefina. Du menar apropå att jag gillar text-tv eller? Retro, ja, mm. kanske. Nej, jag har inte så mycket koppling till det. Du ska få också vara en USB-dammsugare. Men, det behöver jag verkligen. Men jag tänkte apropå Twitter ändå, innan vi byter för kaffe, fråga. Nämnde du Yammer? Det gjorde du inte, va? Nej. Men vad är din tanke kring den här typen av så här Twitter-liknande verktyg internt? Det skulle ju kunna vara stöd till ett intranät. Tänk. Vad tycker du om det? Jag har många exempel på där jag har sett det fungera. Du vet vad Yammer är, va? Yammer är ju det här Twitter-grejen. Fast som bättre. Man kan skriva mer och man kan ha en trådad diskussion och så. Så klart mycket bättre ur ett långsiktigt perspektiv än vad Twitter är, eller upplevs som för de flesta. Det är sannolikt en av de enklaste sakerna att börja med i den utsträckning man vill liksom dra igång det sociala innanför brandväggarna. Rätt känt via Facebook och Twitter, rätt ofarligt, de som vill är med. Så att det finns många fördelar med det. Min poäng är ju naturligtvis att ingen behöver Yammer. Utan vad vi möjligen kan tänkas behöva är ett större utbyte säljarna emellan. Vad vi möjligen kan tänkas behöva är ett sätt för hemtjänstgrupp A att dela med sig av ett tips till hemtjänstgrupp B. Och det kan vara Yammer, men det kan ju faktiskt också vara en del andra lösningar. Och vårt problem är att vi kör Yammer för vi tycker det är coolt. Medan vi kanske borde fundera på vad är det faktiskt hemtjänstpersonalen skulle ha störst nytta av. Bra. Stort tack Fredrik, jättekul att du var med oss när på podden. Då ska jag säga så här att vi har, Fredrik, vi får ta Twitter-frågor sen, vi hinner inte riktigt med det. Det finns ett mobildagis där nere, om ni nu har glömt er laddare, telefonen hade med förstod jag, men om ni behöver ladda telefonerna så finns det lite en station där nere vid dörren. Det finns lite iPhone och så finns det några andra modellers laddare tror jag. Jag vet inte riktigt vilka. Kaffe kör vi nu fram till 11.00 eller strax efter kanske, men en 20 minuter hinner vi med.
Och som sagt, mingla en stund med Göran och med Fredrik om du vill prata med dem. Så ses vi om en 25 minuter ungefär.